Vem är det som jobbar? Vovven? Jobbar vovven? Nej. Nej. Det var fint. Ja. Ja. Boy. Varsågod. Ja. Äppeljuice. Vad är det som är där? Det som är flugan. Är det en fluga? Och så... Fluga. Ja, där var den. Det kom nära, det kom det. Där. Där. Var den där igen? Vad ser du den? Ja. Nu är nog flugan borta. Nu är den borta. Kan du säga hej då? Kan du säga hej då? Flugan är det. Va? Vad är flugan? Kan du säga hej då? Hej då.